Non, non. What is the world championships called in French? Les championnats du monde, mec. So fucking nice today. Borta tröjan. Borta mot Georgien. Jag ser den inte, vänta, det är med oss i hjärtat. You got any boost on you by chance? I forgot today too. We're used to getting boosted before contest. If we don't got the boost, then I don't know. We'll get boosted, don't worry. Georgia, perfect conditions. Man är mer nervös för VM-finalen i fotboll hittills i alla fall. Vilka hejar du på då? Sa Argentina, men det var Frankrike. Kul för Messi på pappret. Men idag är det inga argentinare eller fransmän här som vi ska heja på. Vilka hejar vi på idag då? Det är de gula och blå. På att jag snurrar 18 nu på de två första racen. Första delen av träningen klar. Nu har vi två warm-ups innan finalen, VM-finalen. Damerna ska köra först. Vad säger man? Damerna först. Fuck, I bit my tongue in training. Yup. Wow. Yeah. Let's go. Fuck yeah. Last row a little. Yeah! But it's good, it's good. Det är löjpa här. Ja, nu är det klart. Nu är det bara att köra. Ge oss en starttid. Vi jobbar som vrid. Vi optimerar. Certifierad motoroptimering av vrid. Can I take a quick B-reel? Thank you so much. B-reel. Weltmeister Fabian. Weltmeister. Världsmäster. Den är lite sned vinden också. Ja. Sne. Corked win. Du sa at navnet mitt er No Medal. No Medal. Ja, det ble jo en greie, Joel. Det ble en meme. Meme? Ja, det ble en meme. Ble du meme? Ja. Det ble et annet meme også, fordi Christian No Medal er tydeligvis et kristelig... Nei, kristen rock. Kristen rock? Ja. Få på litt kristen rap nå, det. Nei, rock. Det kommer vi etterpå. Etter jeg har beviset at jeg ikke er noen No Medal. Som droppet inn i VM-korsen. 2 kontinuer 2 kommer inn. Cab 2, backswap fronto, og den sitter. Det var ikke noe problem for honom. Nå er det i gang. VM-final. Sällan det känns så här bra i på en VM-final. Perfect course, perfekt upplägg. Nu bara köra. All in. Guld eller sista plats. Det är det jag går för. Let's go! Hot out here for a pin. Ja just det, vi får ju inte filma från själva tävlingen så vi ses nere i målfållan. Med glad min hopp förhoppningsvis. Yeah! G! Christian No Medal. Nu kör vi Hugo. Samma, Hugo missade också andra railen. Det här var lite onödigt. Ja men då får vi bara släppa upp nu då. Jag klipper till åk nummer 2. Hej Sverige. Vad heter det för dig? Oompa Loompa. Parka Lombolo IK. Det var bra åk. Blir inte spegelvänt i kameran? Nej, det där kan du inte ta med. Oh, hey. Jag är på kär där. Wow. Jävla gud, what?
Hey, what? Alltså vinningen har ju varit något fel med hela träningen. Equipment failure, att det ska vara liksom det som tar ner den. Åh! Oh. Det är som en NHL-match, man gör allting rätt men målsen vägrar släppa in pucken. Det är Timrå slutspel när griskoskenan på backen lossnar när han ska rensa och så blir det mål. Ja, jag kan typ inte ens vara arg över det alltså. Ah. Det är en farlig åkare kvar och det är Birk Rud. Det kan bli Norge 1, 2, 1, 3 eller 1, 4 och det är Birk som bestämmer vad det blir. Han kan nog ha tagit det mycket väl. Nummis. Men också Birk. Finns det roligare än att se en glad norsk? Två glada, det är roligare än en glad norsk. Double norsk. The boys. Är det en medalj? Fy fan. Du får det, jag ska tänka på det. Du ska få det. Du ska få det. Ja, då var det VM-final, slopestyle, stor besvikelse. Hugo sist och jag tredje sist, ja, var jag. Ja. Hugo kan ju skylla på utrustningen i alla fall. Han tappar ju skidan där andra åker och vinningen bara flög ur. Jag slarvade bort mig på railsen. Men nu när man såg vinnaråken, hade jag kört mitt safe railåk, jag tyckte inte det direkt alltså. Det var kanske rätt taktiken då, även fast det man körde bort sig. Vad gör vi nu då? Nu väntar vi ut stormen så hoppas vi att Big Aaron går att genomföra. Vi ses när vi ses. Peace out. Congrats, Mathilde. Thank you. Brons eller broms? Bronche, säger jag. Bronche. Lägger en liten G for the G's in där. Bronx, Bronx. Third place. Åh, jävla coolt det ser ut här från King D idag. Det som är bra nu. Nu är det bara guld på Big Iron som gäller. I'm the example what happens if you don't brush your teeth. So kids, brush your teeth. My teeth are all good. Yeah. Hur många norskarna har stavar? No polls, no respect. It's a battle. Yeah, and two. Nice one, Sarah. Thank you, full time.